Jag har sett varenda kattunge på internet. Säkert sett 300 tjocka barn som skadar sig på något sätt. Jag har sett så mycket äckligt och så mycket intressant att jag tyckte en av dem från Two Girls One Cup kändes bekant. Jag har sett Hitler bli arg och jag har sett jätter svimma. Jag har sammanlagt sett Neon Cat i 12,5 timmar. Det är otroligt hur man kan få tiden att räcka när det är tentavecka. Jag har sett dem filma en man som cyklar omkull för att han var rullstolsbunden, blind och för full. Sett någon i Flashbackforum be om recept på en gös och fått svaret, din mat lagar bög, du kan dö. Folk som snällt ber om råd om hur man bokmärker frågor och får svaret, you fucking noob, please uninstall Explorer. Var får de allt hatet ifrån, kan man tänka? Har de kanske tentavecka? Jag har sett alla klipp i Kissis kanal. Jag har sett en man som plockar krossat glas ur sin anal. Det var någon mer som hade sett den, ja. Passa er för den sidan, för fan. OneManOneJar.com. Ja, bra. Okej. Okay. Ja, just det. Jag har mejlats med princiuganda@hotmail.com. Ja, det jag lärt mig om Lemon Party är att jag tycker inte om dem. Vill ni nu sjunga med i refrängen så har jag lånat den ifrån Best Cry Ever.